Så det är ingen som har visat någon speciellt större talang, tycker jag. Det pratas ju en hel del om att det svenska landslaget är ett sammansvetsat gäng. Men vad tycker de egentligen om varandra? För att ta reda på det har vi hört med svenska spelarna själva. Vem är mest fåfäng? Mest fåfäng? Tror jag kommer få många svar på den. Oskar Hiljemark. Oskar Hiljemark. Oskar Hiljemark kanske. Ja, jag får säga mig själv då. Albin Ekdal kanske. Albin Ekdal. Nej, det är hans italienska stil. Han har varit där för många år. Så. Han är snyggast liksom. Han vet ju om det själv också. Oskar Hiljemark, som tar hand om hår och hy är väldigt bra. Det är inte du då? Nej, det är inte jag. Definitivt inte jag. De andra har sagt det. Ja, de ljuger helt enkelt. Jag ägnar mig väldigt lite åt att fixa mig inför match och träning. Den största tidsoptimisten? Martin Olsson, utan tvekan. Martin Olsson. Kommer alltid 5 sekunder innan vi ska samlas. Ja, helt klart Martin. Martin Olsson. Alltså, nämnt Martin Olsson. Ja, det är ganska obvious. Han, jag vet inte om han är optimist eller om han har missuppfattat tiden ibland. Men han kommer ofta på gränsen eller kanske lite sent. Vem är den största pajasen i laget? Ja, den plockar ju John Guidetti. John Guidetti, han kan skämta ganska bra. Ponne och John Guidetti, de gillar att höras liksom. Pontus Jansson och John Guidetti. De hörs hela tiden, munnen går i ett. Oftast roliga grejer, ibland lite sjuka grejer. Ponne kan gott, han gillar att höras, men han är för jäkla härlig. Lustig, de brukar ha en skön skärgång och bjuder på många härliga skratt, så att, det är positivt.